vi kommer att stå det här med rakt upp och ner. Men vad det här handlar om, det är att länsstyrelsen tillsammans med Gotlands kommun har utsatt min familj på gråträtsel eller gråförsom på Polges. Grovt åsidosättande av likheten i förlaget. Det är alltså en firma som är totalt sorgbotten. Jag kan inte få ett företaget idag. Vi räknar med en förlorad omsättning på närmare 75 miljoner. Det här har pågått i snart 21 år. Och det här fortsätter igen idag. Du känner igen det här? Ja, jag har pratat sig tidigare. Mina samtal och vad vi har framfört när det gäller språk och återvinning, det tycks jag fan värd idag för vare sig kommun eller länsstyrelse. Så jag undrar hur ni tänker agera i fortsättningen mot vår familj och vårt folk. Det är inga små grejer. Alltså, bara så vi klarar ut det. Vi har ställt upp på det här för att ni ska få ge er en bild, så att säga. Jag kommer inte i det här sammanhanget att säga att vi kommer att göra si eller vi kommer att göra så. Vi har haft en kommunikation med er tidigare, men ni ger oss möjlighet med att ge den bilden som ni har. Men jag kommer inte att bemöta det. Det får man inte göra. Då är fortsätta det samtidigt som du har gjort innan. Vi har ju blivit anklagade för att vi har varit Gotlands största miljösvin. Vi förorenar mark. Jag vet inte allt vad ni har dragit på. Det är ju ingen sanning. Vi har inget bygglov. Jag ska få ju bygglov för att vi får stor vatten för våra grannar. Mer. Och jag menar, ska man ge tillstånd på bygglov för ett företag, då tar man ju reda på fakta och vad den personen har för intresse när det gäller miljö och återvinning inom industriskrot. Är det så? Jag lyssnar på dig om du ger din bild. Sen, då när miljödomstolen var nere, var det 2 år sedan? Eller 3 år sedan, så då hittade de ju ingenting på gården heller som skulle vara skadligt för natur och miljö, omgivning. Under all år vi har varit verksamma på Gotland har länsstyrelsen och Gotlands kommun hållit en skyddande hand över ett företag som heter Gotlands Allmaterial, nuvarande Visby återvinning. Företaget har typ 100 000 liter kvicksilver, arsenik, bly. Man har hittat all förorening av det området som var god förtag. Det en man inte har mätt upp är radioaktiv strålning. Det har man inte ens mätt upp. Här är en miljörapport från länsstyrelsen som jag har tagit fram. Den miljörapporten är en ren skandal. Man har tagit 3 provgropar på det området. Och jag har pratat med en mycket högutbildad miljöingenjör. Han säger att på ett sådant område tar man 50 provgropar. Och vad den här miljöingenjören bor och vad han jobbar med, så säger han, det ska aldrig gå förekomma. Så här får det gå till. Företaget har fått miljongrop av kommunen för hanteringsgrop. Med mera. Vi som har begått vårt företag på ett seriöst sätt är totalt utfrusna. Vi har ingen talan om vår egen miljö, vår egen skrotfirma. Trots att vi har absolut Gotlands renaste skrotfirma.
Jag har fisk i min egen rum. Jag har rent, klart vatten. Vi har aldrig tagit emot skrot och helhetsbilar och kemikalier på marken. Nu har Gotlands kommun ytterligare öppnat en skrotfirma. Gotlands kommun har ju sålt skrot sedan 1985 och organiserat fram till dagsdagen utan bygglov, utan betal miljöavgifter och tillsynsavgifter för skrot. Du har en kommentar till det eller? Nej, jag kommenterar inte. Jag lyssnar på dig nu. Alltså, men ni har ju inte lyssnat på mig i 21 år. Ja, men jag lyssnar nu. Alltså, allt det här som du säger, det har vi ju i inlag som du har gjort till oss tidigare, så att säga. Så att, alltså, jag, och det är anklagelser som har kommit som är så, de är så, ska jag säga, svepande och vida, och så det är svårt att bemöta det, men det måste vi ju göra då på det sätt som vi gjort tidigare då, att vi liksom tittar på dina skrivelser. Men jag kan inte här nu gå in på liksom att bemöta dina anklagelser, utan vi lyssnar på vad du har att säga. Och det är så vi har kommit överens, och ni ska visa bilder här, eller video, så att vi tar alltihopa. Det är det enda sättet vi kan göra just nu. Jag ska berätta, den här miljörapporten som står Länsstyrelsen på, den kom alltså ut 2001. Företaget är en gång, och det framgår klart och tydligt av miljöbalken. Dels miljöbalken som kom 1969, dels miljöbalken som kom 1999. Att ägarna till den här skrotfirman är skyldiga att ta hand om spillolja och kemikalier. Vidare den här rapporten som Länsstyrelsen säger att det är de som har gjort. Det tog mig och min fru mellan 17 och 18 år att få ut de här papperna. Det är så jag och min fru som ligger bakom det här. Och då känns det ju ännu mer kränkande och förnedrande att säga hur kommun och Länsstyrelsen kan skydda ett sånt här. Och tror det hela är, nu har Gotlands kommun tillsammans med åkericentralen öppnat ytterligare en skrotfirma. Där marken är kraftigt förorenad av spilloljor och kemikalier. Det finns ingen bygglov på skrotarna. Jag vet inte om de betalar miljöavgift eller någonting. Och hur ska vi konkurrera mot en kommun som kör in tusentals och åter tusentals ton skrot in till konkurrerande firmer med skattemedel. Hur ska vi konkurrera? Och sen var det samma med de miljöföroreningar då på åkericentralens områden. Man ser det på, är det de fötterna här? Nej, det är inte åkericentralen. Ja, det var det vi skickade in till Länsstyrelsen, och vi skickade in alltså fullständiga uppgifter på det här, men det vägde alltså landshavningen och löser ut. Vi begärde, inklusive moms, jag tror det var 34 000 för hårda tammarjobb också. Mm. Och då fastslog Länsstyrelsen att vårt jobb som vi har lagt ner, det har ingen värde. Och vårt jobb och vår skrotfirma och vår miljö, det har hela inte haft någon värde under 21 års tid. Det är alltså en tolkning, så att säga. Mm. Ja, det är ju ren fakta. Jag har varit med en bråkdel av handlingar och dokument. Plus svensk lagbok, där både Länsstyrelsen grovt och sidosätta alltså alla miljöbalkar som finns när det gäller konkurrerande företag. Man och sidosätta medvetet.